Alltså på plats här på Kina teatern i centrala Stockholm. Det är alldeles strax ska träffa den folkkära artisten Tommy Körberg som är aktuell med föreställningen Sjung tills du stupar. Ja, det är en liten musikalisk resa där jag är ciceron sjungandes genom i princip 5 decenniers musik. Det är ganska lång tid. Det påminner mig om att man åldras en del. Och så pratar jag en del och skojar en del och sjunger massvis med ett teammannaband som låter förträffligt bra. Och i den här lokalen så låter de nästan ännu bättre än på en tidigare, för att det här är lite större lokal. Det är liksom, det främjar ljudkvaliteten väldigt mycket. Det är väldigt skojigt att vara här. Vad är dina bästa minnen från de här åren som du har varit aktiv som artist? Oj, oj, oj. Hur lång tid har vi på oss? Alltså i popsvängen i början där på 60-talet, det var väl inte så mycket mer än att man röjde runt och lirade och mycket brudar och sådär liksom. Det var liksom anledningen till att man spelade på skoldansen. Sen blev det lite allvarligt när jag insåg att jag kunde hålla på med det här och livnära mig på det. Och då blev jag väldigt enveten och väldigt målinriktad och sådär. In på 70-talet så var jag mycket mer experiment, precis som 70-talet var. Jag var med i Solar Plexus och sen blev det Made in Sweden och sånt där. Jag spelade allt ifrån Stravinsky till Marvin Gaye liksom. Sen blev det mer att jag botaniserade i den svenska visskatten till exempel. Sen kom 80-talet och då, förutom att jag satt inne ett tag, så hamnade jag i London. Vilket var en väldigt behövlig liksom, liten avbräck i mitt liv. Där spenderade jag 3 år. 3,5. Kan du berätta vad du satt inne för de som inte vet? Dumheter. Nog pratat om det. Men idag är du en mer klok man. Jag är äldre. Jag behöver inte hålla på med det längre. Jag har vuxit ur det, om man säger så. Men ett glas vin kan jag ju ta. Det kan ju inte skada, eller? Du skrev ju i din självbiografi Sjung tills du stupar. Då berättade du bland annat om ditt förhållande till alkohol och alkoholbruk. Hur är ditt förhållande till alkoholen idag? Ja, nu har jag inte druckit. Ja, jag drack lite igen igår, men jag har inte druckit på 2 månader. Det är ingen skillnad. Jag tycker bara att jag bara kände att jag inte behövde göra det. Jag har ingen sån där tvångs... mässigt förhållande till alkohol. Jag tycker det är trevligt, om det är gott. Jag dricker inte dåliga viner. Bara bra viner. Du ser inte en bag-in-box hos mig. Men varför valde du då att skriva om ditt bruk? Ja, men därför att det påverkade ganska mycket saker och ting i min omgivning. Och min familj och mitt sätt att leva. Och min hälsa framförallt. Både psykiska och fysiska hälsa. Och då berättar man om det, för att jag tror att det är många andra människor som känner samma sak. Och att skulle jag undvika att berätta det, så vet jag människor som skulle ha sagt varför berättar inte det och så vidare. Så att, men jag försökte vara ganska osentimental kring det hela. Och därför så var det mycket bättre att berätta rakt av precis som det var. Men ditt alkoholanvändande är då, det har förändrats? Ja. Det vet jag inte ännu. Jag har inte bestämt mig för någonting. Jag har bara låtit bli att dricka på ganska länge. Rasar i vikt också. Det är ganska bra. Bra anledning att låta bli. Och vräka i sig rinnande kolhydrater. Men var det så lätt då? För det är inte alla som har så lätt att bara sluta dricka. Ja, men amerikaner har ett bra uttryck som heter mind over matter. Det är bara sätt, det är ditt eget beslut. Det är ditt eget val. Välj. Vill du vara en lush och en slusk, eller vill du vara en frisk och skärpt människa? Man kan vara bägge, men det ena är lite friskare än det andra, om jag får säga så. Så du behövde inget 12-stegsprogram? Nej, jag gjorde en platta istället med 12 låtar. Det blev mitt 12-stegsprogram. Den heter Songs for Drinkers and Other Thinkers. Det var din terapi? Kan man livligt säga. Och idag, nu har du precis varit på gymmet och tränat lite innan föreställningen. Känner du att du har ändrat din livsstil? Nej, men jag måste göra det när jag har ett nytt knä. Jag går ju på kryckor och håller på och jag haltar mig fram och jag måste sitta ner på scenen och sjunga en del också där. Och sen måste jag bygga upp muskulaturen. Och sen så när jag tappade i vikt så tyckte jag att
när folk sa att jag blivit lite snyggare. Claes Malmberg sa, oj du har ju ett face. Jävla lille tjockis. Rödhårig. Ja, jo du har ju ett face. Men sen tog jag det som en komplimang. Allt du har varit med om i livet, finns det någonting du ångrar? Nej. Nej, ångrar. Alltså, när man har trampat i klaveret så kanske man säger, aj, det är lätt att säga förlåt. Dumheter som man gör. Jag tycker dumheten är mycket värre än dumheter. Dumheter kan vara väldigt charmerande, men dumheten som härskar i vårt samhälle, den ska vi akta oss för ordentligt. Hur gör man för att undvika dumheten då? Man pluggar, man lär sig förstå varför människan finns här på jorden. Och jag menar, alla dessa nätidioter som finns, det är ganska tragiskt, patetiskt. Män i de flesta fall. Ja, även de här unga tjejerna som håller på med sina som hatkampanjer mot varandra. Jag förstår inte riktigt. Va? Väx upp and live a life. Den sista frågan. Deleva, han uppmanar ju artister att skriva en ny nationalsång. Skulle du kunna vara en av dem? Jag tycker att jag har haft en ganska bra nationalsång i form av Björn och Bennys Anthem, som jag tycker är ganska lämplig som nationalsång. Våran är lite kryckig. Den har lite mycket tyskt över sig. Jag tror att den till och med har tyskt ursprung. Du tror, alltså den hela där Karl XII-nojan där med att du blir, jag vet att du är och du blir vad det var. Det var när vi var stormakt. Det är vi inte längre, okej? Okay? Så det är kanske dags för en ny. Så vi har ett förslag från Tommy Körberg då? Anthem.